Julkalendern presenteras av Rickeboy, en finlandssvensk youtuber. Sådär ja. Hej hej och välkomna till Rickeboy och Rickeboys julkalender faktiskt är det. Min julkalender, avsnitt nummer 10. Om ni undrar varför jag inte vinkar hej hej så är det för att dörren här skulle gå sönder i så fall. Så att det låter vi gärna vara. För jag hade lite trubbel med dörren i förra avsnittet, som ni kanske kommer ihåg. Nu ska jag faktiskt fixa till mitt problem. Det som jag gjorde fel i förra avsnittet. Eller fel och fel, men det där kan vi lägga bort för en stund. Så flyttar vi spaka. Oj, nu, nåja. Så. Ska lägga jord där det ska vara jord. Oj, det lackar lite. Och sen ska vi lägga golv helt enkelt. Det är inte viktigt att det är så här, men det känns bättre sen. Det blir bra sen. Det blir roligt sen, sa Håkan Bråkan och somna. Nu, oj, nu var det lackfarbror här. Så ja. Nej, nu blev det fel. Vänta, jag behöver hämta. Det är så irriterande. Men de är välgjorda. Ni kan ju skriva ni för övrigt i kommentarerna. En sak som jag undrade över i förra avsnittet redan. Och det är, vilket block är det som smälter långsammast? Så jag vet vad jag kan lägga in i ugnen för att det ska vara varmt. Hos mina djur som jag har där i. Nu kommer du hit, dumma fladdermus. Jag vill inte ha besökare. När jag håller på och bygger. Jag vet att jag är noob och jag får inte dem. Där, nu är det en kvar. Nej, det snöar. Toggle downfall. Får vi skriva in dem. Och så time. Oj, set 0. För att det börjar bli natt. Men nu har vi. Nu kan vi fortsätta ägna oss åt golvet. På heltid. Som ni ser i titeln på dagens video. Så står det vad det här ska bli för hus. Men jag har inte sagt någonting i videon ännu. Men jag hoppas att det blir bra. Det, oj, nej, så.
Jag ber om ursäkt för att det är lite tyst. Och dåligt upplyst här. Men det kommer sen, förstår ni. Jag trodde just att det snöade igen. Fast jag just stängde av snön. Men det gjorde det inte. Varför är det så laggigt? Det gillar inte att jag ska lägga ut block. Troligen. Så. Nästan klart. Nu börjar det närma sig. Det är ganska tyst och det vet jag om. Jag vet inte varför däremot, men... Jag försöker komma på någonting att prata om. Det går inte. Så. Om jag vill ta mig in i det här huset så måste jag gå till spectator mode. Verkar det som. För det måste jag göra från början för att komma in. Så, då ska vi se här. Då ska vi dela in det här i 5. Hur många blir det då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 5 kan vi dela in dig. Men hur stora blir de då? De blir 4. 1, 2, 3, 4. Och där. Lagom. Väldigt lagom. Jag drar en vägg så här. Det kommer som att bli... Ja. Fundersamt hur många det kommer att bli. För här vid dörren kan vi inte göra någon. Men 1, 2, 3, 4. Och så blir det 1, 2... 1, 2, 3, 4. Här drar vi den väggen. Jag vet inte riktigt exakt vad jag håller på med nu, men det blir nog bra. Och så 1, 2, 3, 4 och så där. Är det här också 4 då? 1, 2, 3, 4, 5. 5, nåja. Så kan det vara. Det kan hända även den bästa. Fem. Fem. Fem och fem. Aha. Okej. Det måste vara så här då. Då ska vi se. Hur långt är det på bredden? Det borde vara 5 det också. Eller som 10. 1, 2. Jag måste gå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Om vi delar upp det då så blir det
Vi delar det så att vi får en gång på 4 i mitten. Så blir det 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Där. Helt ok. Helt ok. Jag vet inte vad det var som hände med min tunga där, men den slant. 1, 2, 3, 4. Nu har jag säkert räknat någonting fel här. Det skulle inte förvåna mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 blev det där. Gången får vara 2. Yes, det här blir bra. Oj, nej. Varför? Nej, där. Här bygger vi. Nej, oj. Oh. Så där kan vi bygga här. Så kan vi bygga likadant på. Men egentligen. Nej, det där gick inte. Förlåt mig. Det här var inte riktigt rätt. Men om vi flyttar den här väggen. Här har vi 2. Så har vi 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så blir det 8 och så lägger vi en vägg på mitten. Om vi lägger den där så blir det 3. 1, 2, 3, 4. 3 och 4. Det borde väl gå. Vi kan ju flytta väggen dit också bara. Så blir det. Det måste gå med 3 också bara. Så lägger vi en vägg här. Så har vi 1, 2, 3. Har vi en med 3 här. Det går också säkert bra. Egentligen stängt där också. Nu ska jag byta det där mot galler faktiskt. Kan ni tänka er? Hur många är det? Aha, det var i mitten, den och den. Nej, där är det inte lönt. Man ser inte mycket, men lite ser man. Nej, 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 nej. Nej, nu snöar det igen, snälla någon. Det gör ju lagget uppenbart. I videon sen. Likadant här. Här vet jag inte. Okej, nu blir det natt. Vi gör på samma sätt. Så. Och här var gång. Så då blir det här. Jag tror att vi har ganska bra koll nu. Yes. Ska vi inreda? Vad heter det? Kittel heter det. Oj nej, sängen får vara kvar. Och så hink. Och så, vad heter den nu? Kvarts.
fallucka. Nu behöver vi inga mer spak. Oj, och inga mer så. Vi får se vilken av de där som blir bättre. Då ska vi ha så, sängen. Kitteln. Så det där tror jag. Det där blir bra. Men behöver man mera här? Mera grejer inne. Eller vet ni vad? Vi gör så här. Vi lägger dit det här först. Och så ser vi sen vad som behövs. Nu kan vi ta bort det där och det där. För det verkar inte behövas just nu. Nej, fel väg. Så. Nej, där. Ovanpå. Vi löste det där problemet ganska så bra. Det där med rum. Vissa får nöja sig helt enkelt med lite mindre. Nu kom jag på en sak. Mitt alarm ringer, men vi ska göra lite till ska vi göra. Vi ska ha en kista, bort med sängen. Så ska vi gå in under fliken matvaror, så ska vi ta lite. Får se nu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken. Det där behövs inte. Nu har vi 4. Då behöver vi äpple. Vi tar 2 stackar äpplen. Och så tar vi 2 stackar bröd. Och 2 stackar grillad biff. Så placerar vi ut. Så det blir alltså 8, 16 per person av de här. Och 16 av allt egentligen. Så. Så. Det blir i lite annan ordning. I alla kistor. Ser ni? Nu var jag faktiskt bra på att räkna. För en gångs skull. Såklart ska vi ordna dem där också. Så, så och så. I den ordningen. Nu blir det hemtrevligt. Nu ska vi bara fixa lite tak. Nej, vad säger jag? Väggar. Och så ska vi be de kära vännerna att få flytta in. Våra kriminella vänner. Nu ska vi
Nej, jag tror vi stannar här inne. Så fram tills det att vi ses nästa gång. Oj, vad mysigt. Vad var det där för ljud? Men hur som helst, fram till att vi ses nästa gång får ni jättegärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att ses imorgon i fortsättningen av Ricke Boys julkalender. Avsnitt nummer 11 kommer upp imorgon klockan 15:00 i Finland och 14:00 i Sverige. Tack så mycket för idag. Hej då!